IFK Göteborg har precis besegrat Gävle hemma på Gamla Ullevi med härliga 4-0. Vi pratar med Kjetil Wähler och Lasse Wibe. Ja, skön match. Vi gör tidigt mål. Kjetil gör det första målet och öppnar matchen. Jag tycker även innan vi gör det bra och spelar bra. Ja, vi gör mycket bra idag. Släpper knappt till någon chans. Försvaret gör det fantastiskt. Ja, du hör ju, de gillar även våra försvarare, så det är bra. Två egna mål idag. Jag minns bäst 3-0-målet. Ett härligt anfall, berätta. Ja, skojar du fan. Alltså, det är mycket, mycket fin fotbollsmål. Sören, Ludde, Martin, Jakob, vem som är en som är med, alla är med på det. Riktigt fin fotbollsmål. Jag tycker även innan vi gör första målet att vi spelar bra också. Det är klart matchen öppnar när vi gör mål på fast situation, men jag tycker vi gör det bra innan också. Viktigt att få med att vi gör en bra match. Ja, Kjetil Wähler, 4-0. Dina intryck efteråt? Nej, nu är det ju fantastiskt. Alltid ska jag vinna matcher och så blir det en bra match idag. Vi är solida och defensiva som vi alltid har varit och fantastiskt publikum, så det är bara att njuta. Ja, vad säger man? Ditt namn ropas här hela tiden. Ja, det beror på att jag gjort något bra i klubben här också. Så det är trevligt. Det är alltid roligt att höra sitt namn, så det är skoj. Du fick en nick in 1-0 också. Berätta om målet. Nej, bra hörna av Aspeden som vanligt och bara sätta hodet till och där och... Det var skönt att se den gå in, det är länge sedan, så det var bara att köra på de sista 6 matcherna. Ja. En jäkligt skön fredag, va? Ja, det är jättebra. Det är bra för publiken också, så det är väldigt bra. Grattis! Tack!